Varmt välkommen till SM6 Ys on Air och på den här Youtube-kanalen så pratar vi om den fantastiska hobbyn amatörradio. Mitt namn är Mattias och du är varmt välkommen. Ja, varmt är det inte. Den här påsken är lite ruggig faktiskt och det kommer ju regna en hel del här på västkusten. Men det gäller ändå att ta tag i vissa arbeten i antennparken. Ja, något som kan hända oss radioamatörer under vår- och höststormarna, det är ju att någonting blåser sönder. Ja, det kan vara depoler som trillar ner från trädupphängningar. Det kan vara vertikalantenner som ger vika med mera. Och nu har min DX Commander gett upp. Och ja, jag har haft DX Commander lite över 3 år. Och det här är min andra DX Commander Classic mast. Det är samma utrustning här, men det här är min andra mast som har gått sönder. Men det är ingenting att hänga läpp för. Allt material kan ge sig under lite påfrestningar. Och det gäller helt enkelt att ge sig på att utveckla sitt koncept. Och när jag skaffade mig DX Commander Classic så fanns inte den här Signature 9 som Callum har gjort här och tillverkat de senaste åren. Och när den här blåste sönder så kontaktade jag Loki på DX Commander och berättade om missödet här. Och de är ju väldigt kundorienterade, DX Commander, både Loki och Callum. Så det var förstås inga problem och jag blev erbjuden då att köpa en Signature 9 som då har en tåligare mast till ett bra pris. Och redan efter mindre än 24 timmar så hade Signature 9 kommit hem här till schacket riktigt bra. Ett stort tack Loki. Så att jag ser verkligen fram emot att fortsätta resa med DX Commander här med Signature 9. Så du är varmt välkommen och följa med på resan. Vi får se vad som händer. Men förhoppningsvis så ska vi upp antennen här och klara att använda för ett första QSO här innan påsken är klar. Så önskar dig allt välkommen till den här filmen och önskar dig en riktigt glad påsk. November 4 Echo X-ray, Highway Ridge, real nice to hear you. You're 5x7 here at the parkover. Du får ursäkta röran på uteplatsen, men ja, någon värme har det inte riktigt varit än trots att det är meteorologisk vår. Men här har vi i alla fall antennen och det här väger ju inte speciellt mycket själva paketet och den kommer då fram på mindre än 24 timmar, vilket är ju helt fantastiskt. Här har jag fått då en låda med DX Commander accessories för Signature 9 då. Och vi ska givetvis ta en närmare titt vad den innehåller. Här har vi själva plattsättet. Det vill säga de här olika plattorna som ska vara på olika ställen på masten. Här har vi också själva DX Commander-tråden. Eller antennvajer. Ja, och här har vi då själva masten i 2 delar. Ska bli spännande att se. Men vi tar och öppnar lådorna här. Precis som alltid så är ju manualen oerhört viktig. Och den har jag skrivit ut ifrån DX Commanders hemsida. Ja, vi fick ju då med tråden som jag sa här. Och sedan har vi själva plate-lådan. Och här har vi då själva kontakten som man ska fästa i bottenplaten. Lite klistermärken och hans QSL-kort med en egen signering här från Callum också. Riktigt trevligt. Och här har nu då platerna uppdaterats en hel del sedan min Classic för över 3 år sedan. Och det här materialet är väldigt lätt. Det är ändå i metall. Bra utborrat här. Här har vi då plattor också, någon slags plastmaterial. Inga konstigheter. Och här har vi då accessories-lådan. Han har till och med skickat med lite eltejp, är då tråd som är elastisk tråd för att kunna använda för att hänga upp antenntrådarna så att säga. På olika sätt. Det finns det allting du behöver helt enkelt, muttrar och så vidare. Så att det var toppen. Ja, nu har vi ju då själva masten. Och det märks ju att den är något tyngre då än Classic-masten. Den här Signature. Och här finns det då en bottendel här. Och en toppdel här. Så att, men jag tycker det är riktigt snyggt med DX Commander-loggan på här också. Kanon, så den ska vi öppna så småningom här. Och här har vi då ett vanligt slags plaströr. Och det här då som vi ska
sätta ner till marken till 50% gissar jag. Och sedan då trä degskommander masten över, så behöver vi då ingen stagning, vilket underlättar då gräsklippningen. Ja, det är skönt att det är en svalkande dag här, för att man blir lite varm av allt grävande. Jag tänker ju återanvända mina redan nedgrävda radialer, så att jag helt enkelt gräver mig neråt. Och tanken i Callum, om man har bra jord, är att man inte ska behöva att använda betong och liknande, utan man helt enkelt stampar detta bra. Att man vattnar när man avslutar, så ska det hålla uppe den här stången och klara de påfrestningarna som degskommanden får då när det blåser. Ja, det är ju gammal havsbotten, så det är lite sten, men på den här marken har varit en åker förr. Så att det ändå är ganska bra tycker jag. Men lite hjälp av ett spett behöver jag ta här. Och nu ska jag ner på 58,5 meters djup. Med då det halva längden på stolpen. Så ska jag börja då packa allt upp på detta. Så att ja, alldeles strax är jag nere på rätt djup här. Så det har kommit ner en bra bit ner här, och när jag mäter så är det dryga 50 cm, vilket säkert blir väldigt bra. Masten är 117 cm. I manualen som jag tittar igenom lite extra här står det 48 cm, ett bra djup. Ja, någonstans där blir det perfekt tänker jag. Så nu ska jag fylla på, packa ordentligt så att den håller. Använda mig av ett vattenpass så att det verkligen blir rakt. Så det är inte dumt att ha ett vattenpass med sig här. Så nu blir det att helt enkelt att mäta ut och stampa lite jord och så småningom vattna det hela. Så, då har jag nog stampat klart här. Och får ju ta och göra en sista mätning här också. Det vore ju retligt om man inte var rätt på vattenpasset där. Det ser ut att duga finfint. Och ja, det är väl så här man gör när man ska få sina antenner att växa tänker jag. Att man vattnar dem lite grann. Då är det dags att börja klippa till antennelementen. Och här har ni tagit fram antenntråden. DX10-tråden. Den är inte tjock alls, den är väldigt tunn. Men den fungerar riktigt bra. Jag tycker den är väldigt lätt och väldigt rörlig. Jag tycker att det verkligen är en antenntråd som fungerar bra till konstruktionen av antenn. Känns bra, och jag vet ju att den fungerar tillsammans med slutsteg. Och jag tror att Callum har kört över 2 kilowatt med den här, så att det här håller. Och ja, titta här på sidan 8 i manualen och följer då noggrant hans mått här. Jag tittar på Signature 9 och här över 40 meters antenntråden. Det ska då vara 11,55 meter, 30 meter, 7,47 meter och så vidare. Och förra gången jag gjorde den här antennen, eller klassiken, så lade jag till lite grann. Men det blir bara mer att klippa bort sen, utan jag gör som Callum säger. Jag klipper här, precis som man skriver. Man kan lägga till lite grann och lägga det på foldbacken, men min erfarenhet för förra gången var bara att det blir onödigt jobb. Utan jag klipper helt enkelt som han rekommenderar. Och här på min arbetsbänk har jag satt fast 2 stycken spikar på exakt 2 meter. För att göra det enkelt för att dra fram lite mer tråd, lite fortare. Jag har en tumstock för att mäta andra mått så att säga. Ja, nu är det bara helt enkelt bara att veva upp här och mäta upp dem och klippa till, så inga konstigheter. Här har jag mätt upp nu 12 meters bandets element som ska vara 2,83. Jajamän, då tar jag och klipper här. Och för att göra det så enkelt för mig som möjligt, så alltså komma ihåg vilken tråd som är för vilket band, så helt enkelt ja, så använder jag bara lite målartejp som jag sätter fast, och så skriver jag helt enkelt vilket band det är. Jag brukar inte göra det så mycket svårare än så. Skriver vi 12 meter bara. 12. Så har vi ordning på det hela. Inga konstigheter. Ja, då börjar det bli dags att få till det här med folkkontakten på elementet som ska vara längst ner. Som man då ska sätta på den här plattan.
Och Callum rekommenderar att man skalar av en bit, sätter den på fårkontakten, crimpar, sedan löder och sedan använder sån här crimpslang. Vilket jag också brukar göra, fungerar riktigt bra. Jag har lagt allting här i lådan, det är många delar så man inte tappar bort någonting. Och de här kontakterna är ju riktigt bra här. Och här kan man få loss 4 stycken trådar här, om man till exempel ska ha dem som motvikter. Så kan man klippa till 4 stycken 3 meters trådar utav DX10-kabeln. Och det finns då 7 stycken sådana här fästen då längst ner på bottenplattan. Så jag brukar klippa till då 4 gånger 7 helt enkelt. Snurra runt de här, löda, crimpa. Men nu har jag ju gått om jordtrådar i marken redan här. Så att nu är det bara få till själva antennelementet här. Så det är inga konstigheter utan det är bara att fixa till helt enkelt. Ja, jag har inget bra krimpningsverktyg hemma men jag har en bra press. Nackdelen är väl då kanske att det blir väldigt svårt att löda. Men det här ser ju verkligen ut att vara i het plats så att jag tror verkligen inte att det behövs. Och har ju klippt till en krimpningsbit här då på 2 centimeter som jag trär över lite grann så att det blir lite bättre skyddat. Sen är det bra att man har en liten värmepistol helt enkelt. Och riktigt bra. Men det här ser ju kanon ut. På varje antennelement så ska det finnas en fallback. Och här är det för 10 meter och då ska det vara 6 centimeter. Allt står klart och tydligt angivet. Och ta bara en bit tejp och tejpa fast det här. För att senare då när jag mätt till allting så kommer jag göra det ordentligt här. Och göra en heat shrink och så vidare så att det blir riktigt bra och stabilt. Men gör så här så länge. Ta bara bit tejp i ändarna och läs noggrant i manualen hur lång fallbacken ska vara. Då är det dags för att ansluta själva bottenplattorna och fixa med dem. Och här har vi den nedersta bottenplattan. Och här finns det då 6 stycken hål. Jag såg innan det fanns 7. Men det var nog på DX-kommanden för här är det bara 6 på denna. Lite annorlunda konstruktion. Och jag har nu satt fast skruvarna och vingmuttrarna här. Och jag har inga konstigheter och här kommer sedan koaxialkabeln att sitta. Och bottenplatta nummer 2 har däremot 7 stycken hål. För här kommer ju så att säga fårkontakten från PL-anslutningen sitta också. Men här, de övriga kommer då vara för våra antennelement så att säga. Så inga konstigheter. Och det är bara att dra på de här. Så hamnar de ska. Den ska sitta i botten den här. Och den kommer sitta av sig själv. Och sedan har man nummer 2. Och då ser man till att man har den här 7:e i höjd med PL-kontakten ska in här. Och nu ska vi också då sätta fast en klämma här så att det verkligen sätts på plats här. Ordentligt och fint här. Men enkelt, inga konstigheter. Så, då sitter den fast här klämman och det var inga konstigheter. Det är ju rejäla band om man kan kalla det för. Och här är 8 meters mutter. Så jag tog helt enkelt bara ett verktyg här och fick lite hjälp och skruva fast den. Sitter allting bra. Man kan klippa av den här överflödiga delen här om man vill förstås. Och kanske värma så det blir en mjuk kant på den. Jag har sett Callum göra det. Och det är väl ett bra tips tycker jag. Det är dags att montera själva PL-kontakten. Och här är då mutter som man får lossa. Och en liten låsbricka för lite extra hjälp. Och sen sitter det då en forkkontakt i andra änden. Som sitter i den övre plattan. Och så sätter vi forken i den övre plattan här. Och drar åt och kan man ju dra lite med en nyckel här också. Och så på med lite skydd här tills vi kommer ut. Någonting som är väldigt viktigt är att varje antennelement hamnar på rätt plats. Och det står beskrivet på sidan 13 i manualen. Och det beror lite grann på vilken typ av antenn du har. Och i det här fallet ska jag följa för min då 9 meter signature. Och det är grönt och här står det då exakt vilken ordning de ska vara i. På min DS-kommando har jag satt vita klisterlappar för varje plats för varje band. Har jag inte gjort denna gången men jag kommer sätta dit
måla tejp här och beskriva vilket band det är så jag verkligen får rätt band på rätt plats här. För annars kommer det bli svårt att stämma av det hela och det kommer bara bli krångligt här. Utan varje band har sin plats på bottenplattan. Ja, då har det blivit dags att fälla ut masten för första gången. Riktigt trevligt. Och ja, det känns ju faktiskt att den här är en hel del rejälare än klassiken. Och ska vi se, det är en toppsprö här också på ett annat sätt än klassiken. Jag vill se om man kan få fram den här också. Det är jag med fin fäste också, det är inte klassiken. Det var en plastbit där uppe. Ja, här får man ju förstås då dra ut den här och dra åt ordentligt. Ja, det känns riktigt bra det här materialet, det tycker jag. Så. Ja, den blir längre och längre. Och den här är faktiskt lite kortare än klassiken. Den här är på 9,2 meter. Så att det är lite annat mått på antennelementen än på klassiken. Innan vi skruvar fast klämmorna så måste vi ha på våra olika plattor. Och det är inte så smart att den med störst hål ska i först och så vidare här. Så låt oss sätta fast grejerna här. Allt på sin plats. Och här är det också viktigt sen att allting sitter i ordning. Hålen här. För det kommer underlätta när vi får på våra olika antennelement. Och jag tycker att den sitter riktigt bra den här gången. Sitter snagg så att säga. Ja, och så längst ner och här kan man ju då såga med tråd om man vill. Vilket vi inte kommer göra, men det finns ju då extra hål här nere så att säga. Och här är det viktigt att tänka att man får hål i hål så att säga. Att det blir så enkelt som möjligt sen när antennelementen ska på. Men nu börjar du likna någonting, absolut. Då är det dags för att sätta fast spännbanden. Och tanken med de här spännbanden det är att de ska sitta vid den ena delen skiljer sig från den andra så att inte masten så att säga åker ihop i händelse av att det blåser. Och det kan den förstås göra. Och här får man då dra isär och dra åt ordentligt. Ta i lite granna och komplettera dem med spännband. Och här kan man då välja att ha dem direkt till kanten här. Eller så kan man låta själva brickan här vara först och sen så sätta fast spännbandet. Så jag tar väl och skruvar fast den här tänker jag. Ja, då var alla spännband fastdragna. Det gick ju riktigt bra, inga konstigheter. Och nu tänkte jag att jag skulle sätta fast mitt första antennelement. Och ja, jag tog ett ur högen här och det blev den för 20 meter. Och jag har ju då satt fast tejpbitar där som beskriver då vilket band som är på vilken skruv här. Så det blir rätt ordning precis som i manualen. Och då ska vi se här var vi har 20 meter någonstans. Där har vi den ja. Ja, då är första antennelementet draget här. Nu blir det ju en liten bit kvar till nästa sån här skiva. Och det ska vara sån här stretch code. Så det kommer vi fixa här alldeles strax. Men jag gör så här att jag fortsätter med övriga element här. Sätter dem i rätt ordning så tar vi och gör stretchkoden här också. Det finns säkert ett smartare sätt att göra de här sakerna på. Jag är inte världens mest praktiska person. Så du hittar säkert på något ännu bättre här. Men ja, du får i alla fall lite tips och idéer med den här filmen. Ja, då är det dags att spänna upp de här olika antennelementen. Här har jag tråden för 17 meters bandet. Jag har min tjockkord och gjort en knut. Och titta gärna i manualen så får du lite instruktioner på hur man kan knyta en bra knut. Jag har väl gissat mig till lite grann här. Vi har ju en fallback och i den här fallbacksöglan då så sätter jag då min tjockkord. Och sedan när jag har tunat klart antennen så använder jag ju så att säga heat shrink här så att det kommer sitta riktigt bra. Och tanken är att man ska spänna detta ganska bra. Typ 180% och liknande. Och nu sitter det tejp här. Man får vara lite försiktig så det inte bara smätter ifrån. Men någonting sånt här så att det liksom är ordentligt spänt. Man gör en knut och så klipper man av här. Och så fortsätter man alla element igenom så att säga. Då har alla antennelement fått sin plats och de är utspända med tjockkord. Så vi tar oss en närmare titt här.
Och vi har bottenplattan för alla motvikt, radialer, lite spännband. Och vi har plattan för alla antennelement. Och här har jag märkt ut dem på lapparna här, vilket band som ska vara på vilken plats. Allt enligt manualen. Likaså på varje tråd. Och sen har jag dubbelkollat här nu att alla trådar har sin plats i rätt hål så det inte snurrar sig konstigt när jag sätter upp den. Ja, vi fortsätter här. Och här har jag då första spännbandet som jag dragit åt. Jag har klippt av den. Och här har vi första tjockkoden. Och ett överslag på 6 cm, gjort en knut. Vi ska ju vulka här sen, eller sätta fast lite bättre när vi har mätt klart allting. Jag har klippt till och bränt av lite grann med cigarettändare. Och så fortsätter det så här. Här har jag första för att jag ska kunna då smälta till det är riktigt fint. Och det är nämligen så att jag har gjort en liten extra avlastning här för 40 meters bandet som är ju 11,55 meter långt. Så jag har lite mer här. Och det är väl också enligt Callums rekommendationer. Ja, här ska jag ta och elda till lite grann här också, missar jag. Ja, vi fortsätter. Jag har gjort en extra sån här lite grann för 40 meters bandet. Den är ju ganska lång den här tråden för den här masten tycker jag. Och jag gjorde likadant sist och då blev det ganska bra. Det kommer ju röra på sig lite grann. Jag har det lite mer spänt än förra gången. Vilket jag tror att Callum rekommenderar. Och här gäller ju att man har då på överdelen här att antennelementet för 40 meter då som går på 2 sidor, att de inte korsar varandra. Att man sätter eltejp med jämna mellanrum. Och Callum här beskriver fint i manualen och på filmen här att man kan ha lite spänst i det hela så att säga när man gör detta. Men jag tror att vi ska vara riktigt nöjda här nu. Vi får se hur det blir. Annars får vi helt enkelt justera och det är ju inga konstigheter. Det är ju väldigt lätt att åtgärda alltihopa. Ja, det är verkligen en rejäl mast. Även om den är lite kortare än klassiken. Men 9,2 meter är ju en bit ändå. Men den väger ju inte speciellt mycket. Och är ändå ganska lätthanterlig. Så den går ju enkelt att ta upp och ner. Om någonting skulle hända och framförallt om det blåser mycket, vilket jag rekommenderar. Jag har haft upp klassiken när det har blåst 15-17 sekundmeter något liknande. Och sen har jag tagit ner den när det varit byar upp till 20 meter per sekund. Men är det då byar över 20 meter per sekund så finns det då risk att antennen går av. Nu är den lite styvare. Men jag måste ju ändå säga att 20 meter per sekund i byarna är nog det man absolut ska ta ner sin mast så att säga. Men då är det helt enkelt dags att sätta den på plats. Och då är det bara en grej kvar här. Och det är ju då att ta bort bottenskruven. Oj, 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 det här blir ju spännande. Så. Ja, det är lite vindar här nu. Så att... Så. Klockrent. Och den står ju så snyggt. Ja, nu har sorken varit framme här. Nej då, det är bara jag som har dragit upp lite radialer. Byggt lite kontakter och ja, snyggat till det lite kan man säga här. Och nu är koaxialkabeln på plats så att nu är det dags att helt enkelt gå in i schacket och se om allting fungerar som det ska här. Ja, jag tycker att det är helt fantastiskt. Ja, jag har precis varit inne nu, tagit en kopp kaffe, satt mig vid radion för att kolla över stående vågen på alla de band som DX Commander ska klara av. Ja, den här Signature 9 ska ju klara av 40 meter till 10 meter och man kan också få 6 meter på köpet. Men jag har nu kollat av stående vågen på 40 till 10 meter och jag har klippt till alla antennelement precis som det står enligt manualen som Callum har rekommenderat. Och jag kan ju säga så här, det fungerar perfekt. Ja, jag kommer alltså inte behöva göra några som helst förändringar utan jag kommer att köra den precis som den är. Och då ligger den faktiskt ganska mitt i på SSB-delarna och det är det jag vill ligga. Och jag kommer få med mig telegrafidelarna också och digitala delarna utan att behöva använda en tuner. Det är ju riktigt, riktigt bra. 40 meters bandet, ja 1-4 i stort sett över hela bandet, inga konstigheter. 30 meters bandet, likaså inga konstigheter.
17 meters bandet var svårt att få till på Classicen tyckte jag. Berodde säkerligen på mig. Men nu ligger den på 1-4 på hela 17 meters bandet. Vad mer? 12 meters bandet. 1-1 över hela 12 meters bandet. Ja, sen har vi förstås 10 meters bandet. Och här blir ju förstås alla vertikaler lite smala. Ungefär 300-500 hertz breda. Och jag har nu lagt mig på 28-300. Där den är 1-4 och sträcker sig ungefär 300. Men jag prövar att gå upp på 29-600, anropsfrekvensen för FM-trafik. Absolut inga problem att stämma av med den inbyggda tunen i radion. Så Callum har verkligen hållit vad han lovat. Signature 9 är både enkel, rolig att montera. Ja, jag har ju provat innan så jag har ju förövat och jag har ju visserligen haft mina motvikter radioler tidigare här. Men ändå, och jag tycker verkligen att Signature 9 är verkligen förbättrade mot klassiken. Ja, han har säkert förbättrat klassiken också. Men det var verkligen enkelt och verkligen bra och mycket enklare att få antennelement mycket sitta mycket bättre så att säga. Jag tror på den här antennen, absolut. Nu är det klart, den kan ju knäckas den här antennen med. Men jag säger så här, tonera antennen om det blåser. Börjar närma sig 20 meter i sekund i byarna, då bör du tonera antennen. För allting kan hända. Får man en kastvind så man hamnar över 20 meter, ja, då är det inte så konstigt om någonting går sönder. Så ha koll på vindarna. Vet om att det är någonting på gång, ta ner den. Men den kommer att klara 1 eller 2 stormar där den ligger lite grann över 20 meter per sekund. Det tror jag. För den här är lite fastare. Lite mer rugged så att säga än Classic-masten. Men det gäller att vara försiktig. Men poängen med den här antennen det är ju att den är resonant. Och enkel att jobba med. Och det är ju det som är det mest perfekta. För jag har ju haft olika vertikala antenner under åren. Bland annat en Gap Titan. Den var en mardröm att få till stående vågen på. Och en mardröm att montera. Det här har jag bara gjort på någon timma här nu. Visserligen uppdelat på 2 dagar för det började regna igår. Men det har absolut inte varit någon brådska. Jag har tagit det lugnt och jobbat på i lugna ro här. Och ändå få till den här antennen så riktigt bra. Så att jag tycker verkligen att Classic är bra. Men Signature 9 är toppen. Jag tycker verkligen det här är en riktigt utvecklad antenn. Stort tack Loki för att du rekommenderar den här antennen. Jag är supernöjd. Och vad mer kan man önska än en resonant antenn? Ja, tack så mycket för att du tittade på den här lilla enkla filmen om lite klipp och klistra här. Stort tack. Glöm inte att gilla, följ och klicka i ringklockan så du inte missar nästa spännande film. Allt gott och jag gör väl som Callum brukar avsluta sina filmer med en liten enkel honnör. Tack så mycket Callum. Hoppas vi hörs snart igen. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesa som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, Rich. Really nice to hear you. You are 5x7 here at the Popover.